blåser du båten så jag ser inte dem. Nej. Ja, var blir de av? De var precis under oss. Kör då så får vi se vad som händer. Nej, bak oss. Kommer han här med den på andra sättet. Nu kommer de till den båten. De skyndar bort där. De är på lekhumör idag. Ja, det är de. Vad de har bråttom när de ska hinna före det. Hoppas den andra båten med brejer leder om. Ja, den färgar så det gör han aldrig. Kör de för fort eftersom de inte bryter upp? De är bak på vågorna. Titta, de slänger sig i vågorna. Kan jag klara dessa vågorna? Titta! Han rider på vågorna. Titta vad fint!